Och välkomna till Minecraft! Amen, ja men du, God dag! Hej! Hej och välkommen Hej. ska du vara. Och alla ja, andra. Oj, ja, men gud hjälp mig, tack så mycket. Ja, Vi ska bygga en smedja här. <laughs> det, ja, det ska vi faktiskt göra. Ja, Det kanske det inte ser ut som, men så är det faktiskt. Ja, jag Ja, innan... Det ska bli en ja. Innan du går alldeles för långt där, ska vi göra sådär som jag visade med taket för en liten, liten stund sedan, eller skippar du den? Oh, eh, nu kommer jag inte ihåg vad du visade med taket faktiskt. Trappa, alltså så här, Så här. Så man får den vinkeln. Så att ja. det inte blir 45. Fast, ja Det här är ju alltså en, en fantasy-smedja. Ja. Är det. <laughs> Det är ju precis det det är va? Ja. Eh. Fantasismedia som vi brukar säga. Ja det brukar vi. Tankesmedia, det har vi inte haft någon gång. Kanske vi ska. Nej men vad menar du? Ah, ja ska <laughs> ja, ja, precis. Fast det bör nog vara en planka under så att det blir samma färg. Ja. Ah. För annars så blir det ju dumt. Så. Ja. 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 Ah. Eh, så, här. så här ska man gå in och sen ska det vara massor med ugnar här. Det här ser lite konstigt ut men det gör ingenting för att det ska vara så. Det är den modellen. Masor med ugnar. Masor med ugnar. Jo. Tar vi bort den där skiten där då. Kan, åh, kan vi ha det öppet här kanske? Kan de vara öppet rakt igenom? Blir det dumt? Nej. Det kanske det inte gör. Nej. Det ska sitta en, en campfire här i hörnet. Och bara brinna. Jag hämtar... De brinner för alltid, eller hur? Ja, ja, det var såhär. Mm. Måste man lägga in mm. någonting i dom för att de ska brinna? Och brinner det upp? F fel spel. Uh. Oj, vad hände där? Nu fick jag ett mem member här. <laughs> Memory? Member. Jag kommer inte ihåg hur man gör Campfire. Vi ska se här. Uh, camp. Uh. Oh, jag kunde göra en Sweet. Oj. Kommer jag bortåt här? Så, ah. vi, så vi får lite, <kör> lite, lite ambience. ambiance. Ambiance. här vet du. Titta! Nu ser man ju att det sm är smedja. Kolla, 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 kolla. Inte där! Oj, oh, jävlar! Kolla vad fint! Titta! Nice! Pinta ja, jag ser det. Det är en pinne i blåsan. Oj. Ja, visst. <laughs> Skit weird, men okej. Okay. <laughs> ja. Ja det där blir coolt. Eh, och sen, jag, vill, jag vill, nu gör jag så här. Oj. Jag tror det, jag tror det är snyggare. Men. Gå bort. Ja. Och kolla hur jag ska ha. Gå bort! Ja men då får du ta bort gå jorden. Bort. Ska jag ha den så här, eller? Jorden. jorden. Eller ska eh. den vara så Vad, va, vänta nu. Nej men nu. Nu gjorde du bara sådär på ett steg. Jaha, sådär. Ja, nu, nej, nej. Men du, du får gå tillbaka. Den vad ska fan. upp, den ska upp. Oj. Det var fel. Det var jättefett. Så Såja, precis. Ja, då kan vi ju... Okej. Okay. Är du med på vad jag, vad jag, jag tänker? Jag är med, men det blir ju jävligt högt alltså. Ja, så... det var ju det jag sa. Det var precis det jag sa. Vi ska ju hela vägen fram till Lyssna fem jag block. Inte. Jag tror det blir, får bli 45 grader som man ska ta det Kan du göra lite sådär på vissa... Alltså... Som... Det ser ut som någon magiker eller? Ja. Nej men typ att den stegar upp mot mitten. Som en häxhatt kan man säga. Oj. Det är, är det du? med häxhatt nu igen. <laughs> <laughs> ja. ja, nej, ja. Det är jag inget visst... fel på dem. Nej. Nej. Det är inte något fel på häxor. Här, så. titta. Jättebra. jättebra. Schmack. smack, Schmack. smack, smack, schmäck. Nu bygger jag lite på väggen här så det ser, ser lite ut som ett hus i alla fall. Ja. Gör det du. Ja. ja, men det ska jag göra. Ja, ja, gör det du. Ja, ja, ja. Sen sätter vi ett litet tak här. Kanske? Jag har typ aldrig använt sådana här skalade logs. Vad heter Menar det? Menar du såhär? Aj! Den hette uh, ska, bara... Log uh, Skaled loggs. Såhär blir ju perfekt, faktiskt. Eh. Uh. Eh. Uh. Då ska vi se. Det var Det var mig ett krokigt Åh. <laughs> oh. Det där såg lite... Såg så, så inte bra ut. <laughs> ja, alltså bra, bra. Det är väl en definitionsfråga. Ja, se. fast. Alltså jag tänker så här någonting. Och sen mm. får man göra materialet med något annat helt enkelt. Ja man ska göra materialet med något annat? Typ så här Du menar väggen va? Ja. ja men ta en annan, en annan trä. Ta en sprus nu får du ju samma som, nu får du Ja, ja du tänkte att det ska vara logs? Ja. Ja! Oh. Ja det tänkte du. Ja nä, jag men. skulle eh, annars vara då? Jag vet inte. I don't know. Finns det inget grått träslag? Ja det är ju bara casia logs. Annars, mm, annars. de är ju inte gråa. De är ju orange. Logs. Trä, Så. Sen. Mm. Logs är det. <laughs> Vi skulle kunna ta... <laughs> Mm. Eller vad är det jag gjort av? Tänkte Nä. du. Ja. Man skulle ju kunna ta sten, wall. Ja. Så att det kommer ja. in en liten... testa, testa det. Ja, testa det. Finns det typ Anastasia, nej vad heter det? anna anna Nej! Acasia. Fan, det Finns, det en... Finns det Enderside walls? Ja det gör det väl. Jag tänker, finns det inte vanlig smoothstone wall? Det finns end side wall. Ja, finns det vanlig smoothstone wall? Jag testar end side wall. Jaha. Uh, smoothstone wall, ska vi se. Det finns det faktiskt... Uh, jag tänkte att det in, kanske inte fanns in, så mycket. In, inte. Inte? Nej. Uh -huh. Nähä. Nej. Ja, nej. Så jag tar cobblestone wall istället. Okej, jag vet inte hur att du resonerade. <laughs> nej, jag tror inte att jag resonerade så det mycket. Det tror inte jag heller. Men, nej. Det går bra det med. Jag testar Anderside. Ja, ja, men det blir Och jättebra. Och kobbel. Du kör jag stengolv Alla. här inne. Det blir värsta äventyrskänslan på det där. Värsta liksom. grymma grejen. Leverpastej. Uh -huh, leverpastej. Mm -hmm, vad gott med leverpastej. Det blir bra med stengolv här för det är ju liksom Det är mycket varma grejer här inne. Ja, ja. Supervarmt. Äh. Då går det åt stengolv. Går... Ja, överallt. Äh. Överallt, ja yes. eh. Så där. Mm. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. För tank tanken är väl här att Här nere i en smedja och där uppe... över smedjan på övervåningen, där bor sm sm Smedjerian. Sm vad heter det? Smeja, Vad Smejaren. heter det? Smedjaren. Sme, smeden. Smeden! Fan dålig på att prata idag! Smedjaren. Vad är det här? Det där ser ganska coolt ut. Det ser lite ut som ett segel. Visst blir det ballt <laughs> Ja, men det ser fortfarande lite ut som ett segel. Kan man skit i det. Kan man sätta en glasspane i det där och den connectar? Du vet jag inte. Nej. Fan det där var ju ganska coolt måste jag ju säga. Det blir inte så jäkla platt Just och tråkigt. Just nu så tycker jag det är skittråkigt att vi har skalat dem här faktiskt. Jag tycker det ser mycket bättre ut. Faktiskt. Vi kan ju byta, men jag tycker ändå att det ser bättre ut. Men, men då kanske vi ska ha ett helt annat tak. Eh, ja, vad sägs om Spruce? Eh, spruce eller här. Dark, dark oak? Du kan få prova, jag har här massor. Wow, Va nice, tack. Bakom dig. Oj oh, jävlar du. Jag tar, jag tar och gör ett, en oakblock utav det. Ja. Jag ska, jag ska göra en, en liten hög med ugnar och placera in där. Skitgott. Oj. Vad du säger. Det är vad du är. Ja, det var, det var fan otrevligt sagt. Det är vad du är. Ja. Usch. Usch vad det otrevligt. Är... Det ser faktiskt lite ut som ett segel. Ja. Vi kanske skulle bygga en båt av det istället. Nej. Nej, okej. Okay. Nej. Men är man... nej! Vad har du gjort? Ja, jag gjorde inget. Jag gjorde rätt. Ja. Ska oh, vi... Jag trodde jag skulle göra fel här. Jag gjorde rätt. Ja. Har du sett Tribes of Europe? Nej, det hade du inte gjort. Fan. Nej, det vet jag inte vad det är. Ingen aning vad du pratar om. Nej, det är en serie. Ah, ja. Ah, ja, nej. Jag känner nej. inte till. Nu <laughs> <laughs> blir det Ja, ska vi Sussa. Jag gör det kan vi göra. Vi har ju en säng så vi kan sussa här. Ja. Oj. Snyggt. Snyggt. Sänggavel. Skydda mina foster! Ja. Fast det... Så. Jättesnyggt. kan vi gömma oss där när vi sover. Ja varför inte? Ja. Nej. Det blir bra. Ja jag tänker det jag Eh, jo, vi ska, vi ska försöka få in en sån här smältare på räls här också på något sätt. Sån super, supersmältare. Uh, vad tror vi om det här förresten? Det är, nej. Det blir nog bra nu. Du behöver inte ja. bli aggressiv. Ja, ja, jag nej, nej, jag kände att nu måste jag säga till på skarpen. Ja, wow. Det ser, ser ut som någon sån här bland choklad av nåt slag. Åh, oh, blandchoklad ja, är ju gott alltså. Ja, jag är inte så förtjust i godis. Det jag är för i, det är ju att ta en liten paus. Ja, okej, okay, då gör vi det. Sådär, då har vi byggt lite grann sen, sen sist. Sen sist gång. Det har vi gjort, ja. Jag har byggt jättemycket. Lite eh, grann. Du, det är... Det varit var gigantiskt! Du där? Eller gigantiskt vet jag inte. Det är dörrt på är taket. Denna giga... Och så du? Det är dörrt på taket. Ja, det är nog jag. Det, nej, det är dört. Ja, ja, det är nog jag som har satt det. Ja, ah, okej. Okay. Så här ser det ut i alla fall. Det är Jajamän. mycket vikt, mycket gråt och blod, svett och tårar. Oh, oj, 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 så mycket svett och tårar. Blod. Vi har byggt och sen har vi tagit bort och så har vi byggt och så har vi tagit bort. Jajjamen, det är som vanligt. Tills vi hittade att de här materialen ville vi ha. Jo. Lite, lite annorlunda mot vad vi brukar göra. men det här ser ju ut som Ej kommer och hjälp mig när man kollar på det. Men, men på ett väldigt bra sätt. Det är ju väldigt fint, det är väldigt äventyrligt och uh, adventurers. Ja, exakt. Och det var väl det som var tanken va? Det var ju faktiskt det som var tanken va. Ja, ja, Hur bygger man en lampa? Med nuggets. Ja, men... Åh oh, gud vad många nuggets dock. Så där nu ska jag hämta tre stackar kornblock här tänkte jag. Nuggets. Eh, du ska hänga på lite. Vi kanske skulle kunna hänga lampor där inne också istället för facklor. Oh uh, det börjar bli natt Ja, nu. Ja, det... vi sova? Det är första natten sen vi började va? <laughs> det är det faktiskt inte. <laughs> nej, det det faktiskt Långt inte. ifrån. Inte ens nära. Nej eh, just det, oh. du, du gjorde. <laughs> du har ju byggt lite här, här också om... av.. Ah, ja men jag, jag, jag ville inte att en skulle springa in och döda mig när jag sov. Nej, nej det är sant. Snyggt. Oh. Jag känner mig mycket säkrare här. Du gör det eller Ja ja ja. Det här är ju mer, mer estetiskt än funktionellt, skulle man kunna säga. Ja. Det är det faktiskt. Ja, fast det är fint ändå. Eller fint ändå. Det är fint. Här. Det är fint helt enkelt. <laughs> Inte det är fint ändå. Punkt. Det är fint. Ja, exakt. Jag ska, jag ska kasta i mer kol där inne i kistorna för att det känns som att det gör mer nytta där än, än här. Uh, jag tror jag håller med dig. Ja. Det är dörrt på taket. Mm. Ja, men det är du. Det är jag. Kunde du Nej, få dit en, det, en skorsten där äh, tror du? Dörrt på taket. Äh, svar, vet inte. Jag ska kasta in lite kol här så ska jag komma upp och kolla. En, två, tre, fyra fem. En, två, tre, fyra fem. Så. Nu kan man smälta hur mycket man vill här. Wow. Jag vet. Äh, skorsten kan vi göra. Vart, vilken sida vill du ha den på? Äh, vänster tror jag. Är det vilket talar är det? Äh, där. Det här? Ja. Typ där. Typ här? <laughs> Vänta, kan jag. Vänta. Hold on. Jag ska ja, göra. Kanske? Jag ska köra en parkour Sna här. Snackar vi om en fyrkantig skorsten eller? Ja, det, jag tror det räcker med liksom ett block. Nästan. Det blir lite litet va? Ja, kanske det blir lite litet. Jag vet inte. Det snackar vi om en. Vilken vi? vi? Snackar vi? Snackar vi om eh, typ sån här skorsten? Där, där har du den. Där... Jag är ja, jag hänger i svampen. Oj, där är du. <laughs> <laughs> Sitter jättebra här. ja. Eh, nej, inte... Inte skjuta ner mig nu. Aj! <laughs> Okej, okay, förlåt. Det är som en ja. sitting duck här. Sitting duck? What the duck. Eh, Ja men det kan det vara. Det tror jag. Det, det, det var ju... Du satte ett lock på skorstenen. Alltså... Ja. Nej men det kanske funkar. Jag hade ju velat fått in en... en det en... går tyvärr inte på fyra Nej. Så... nej. Jag lyckades ju med ett block på det andra huset men... Ja. Jo men... Det är ju jag då. <laughs> <laughs> Okej. Okay. Ja. Det, det går att göra, men inte om skorstenen ska vara den här höjden. Nej, nej det blir en väldigt kort skorsten. Här, så Här, har jag gjort, odlat uh, upp spruce, förresten. Och Fint. det här funkar. Mm. Jag tar bort den här. Det var, var inget fin att titta på. Men det funkade bra. Oh. Uh, här, var mycket dörtpelare det är överallt. Det är mina byggblock. Big big ja. Alltså det här blev... Jag skulle nästan, nästan vilja påstå att det blev oförskämt bra. Ja, det är lite olika färger lite varstans, men det är ingen... Eller ja, jag är oförskämt nöjd skulle man kunna säga. Här! Det är en annan... Här sak. måste vi byta material, säger jag. Var då? Här. Det är olika färger på varsin sida av dörren. Fast det är ju den andra vi ska byta. Fast här står det ett block. Eh, ja, men den ska inte vara där. Den där ska vi byta. För att vi har grått på övervåningen. Den där ska inte vara där. Den kan vi, vi sätter den. Det är bra att ha en workbench. Vi sätter den där. Ja, ja. Så. Där kan den vara. Vilket bra ställe att ha en workbench på. det. Jag sätter dit den här uppe med. Ja, absolut. Superbra oh, ställe att ha en workbench på. Här. Åh! Perfekt! Perfekt! Eh, har du staket på dig? Och lampa? Jaha, ja. Eller kedja och lampa? Det... Har jag. Ja, tänkte om du kunde hänga här uppe i... Där uppe. Åh oh gud. Det var ja, jätte... Hoppa, hoppa, äh, vänta, hoppa, vänta. hoppa. Jag måste hitta kedjan först, ditt gamla hoppa. röv. Så. Oj. Den blev fel. Uh, ja. Sätt den emellan. Kan du göra det? Nej, den? gå inte. Går inte det? Nej. nej. Nej, nej. Varför skulle det gå? Nej, jag vet inte. Nej. I don't know. Ja. Ja, oj, oj. Jaha, det blev så. <laughs> Okej. Okay. Yeah. Det har varit inte så snyggt kanske. Nej, kanske inte så snyggt. Nej. Nu så. Tar vi bort den där och sen sätter du Vad är det här? Eh, det där är -ha. eh, utsidan. <laughs> Man Har skulle... vi stairs? Ja. Kan du... Snyggt. Oj, nu ramlade den då. nej hey då. Hey då. Kan vi hänga någon mer lampa här någonstans? Ja, Varf kan varför vi kan hänga en... Aha. Vadå? Nej, jag undrar varför det var sån ovanför, men jag Ser varför det var det. För att det var... Det vart lite mer plats nu. Ja. Det, det gör faktiskt stor skillnad att, att ha sånt där. Det gör ju det. Och grejen är att man skulle kunna göra det på baksidan också. Men jag, jag vet inte hur vi ska ha tänkt oss med ugnarna här. Jaha, uh, du tänker så. Vad fan, kan vi, kan vi göra så här? Ja, de där är nog... Känner jag. Ja. Nej, vänta. Det går nog inte. Vad tänkte du? Tell me what you're thinking. Tell me what you do. Nej, för, nej, det var för, bara för att skapa mer plats. Ja, men för här kommer vi in gött Ja, ja, ja. Jag ska bara se så att det blir bra från utsidan. Men det tror jag det väl. Det blev inte bra. Jag tog precis bort ett block där. Ah, i hörnet där. Ja. Yeah. Det ser jag väldigt väl att du gjorde. Ja. Yeah. <laughs> Den måste vara där. Det gör sån himla skillnad! Den lilla ja. Ja, sån himla skillnad! Sen får vi göra en väg här som connectar ihop med den här vägen. En sån liten stig, kringelikrok-stig som, de, du vet de som är så roliga att göra en sån. Problematiken när man börjar med såna är att det tar ju väldigt lång tid att göra dem. Ja, men den är inte så lång, vi kan göra en smal. Det är ju, det är ju enklare att bara springa runt och överklicka med spaden men Nu har vi redan börjat med det där temat. ganska tråkigt att göra såna. Ja. När man bara höger högerklickar med spaden alltså. eh, Ja, men de är enkla. Ja, men de är inte så fina. Nej, det är de inte. Vad tror vi om det här? Här kan, här kan vi ju lätt göra en stig. Den här eh, kartgrejen, den ställde jag bara här. Den, är, den Vi är, behöver ju inte ha den där. Den är mobil. Den är, ja. den är inte det egentligen, men vi kan göra den mobil. Ja, vi kan sätta hjul på den. <laughs> vi kan sätta... Fan vi... Ja. Det går ju inte att göra mobila saker i Microsoft. Uh, jo, uh, det gör mindkart. det. Minecraft. Och, ja, men jag vet inte om man kan flytta. Jag tror inte att du kan flytta kartor. Du syns typ inte skorstenen från detta hållet. Ja, men det är ju så, det, huset står ju högre upp där. Alltså, mm. huset, står hö huset är högre upp där än här. Men jag tar, står man på Jag tänker på samma att det första hög, du sa var roligare faktiskt. Mm. Det var ju inte rätt det jag sa. Nej, <laughs> Men vi, vi, den här lilla stugan också, Våra lilla överlevnadskoja, den måste ju ryka någon dag. Den ryker ju vackert då alltså. För den passar inte in här längre. Överhuvudtaget. Eller, den passade nog aldrig in tror jag. Men... Nej, aldrig någonsin. Ah <laughs> ja, det fattas en upp och nedtrappa där uppe! Hey, vart då? Upp till vänster! Upp på utbyggnaden! Nej det gör du? ju inte. Jo då Ja det gör du faktiskt. Ja det gör det. Hm. En, Ett litet block så bara, japp jag ser det direkt, det fattas. Sås. Det, det syns. Det är... Okej, okay, du ska inte titta på andra sidan. Det fattar aldrig. Alltså, oss va, ja. Men, ja. Mm. Har, jag kan, jag har trappor till dig. Här, du kan. Varsågod. Sätter du dit dem? Mm. -hmm. mm. Oh, du menar så. Det här är väl väldigt, väldigt så. Uh, Medieval fantasy. Äventyr, fantasy. Det här, det här, är, jag tänker ju, typ på jag vet, Skyrim eller någonting. Och där blir, där blir <laughs> det nog mm -hmm. Var det, det var, det var Skyrim? <laughs> ja det var det. <skratt> Joakim, Joakim. <skratt> <skratt> Uh. Ja det var roligt faktiskt. det vilja spleefa dig där men det sket sig about ju. Nu? Men alltså det här... <laughs> nu tittar jag på pumpafarmen här som hmm... Hmm... Va, va, vilken pumpafarm? Ja! Vilken pumpafarm? Våran enda pumpafarm? Du, me du menar att det är weird att vi har... Den, nu passar inte den in istället. Nej. Varför ska vi bygga så snyggt för? Då passar inte de här fula grejerna in. Alltså, nu måste vi bygga bara snyggt. Nej! <laughs> Nej! Det går inte! Vi har gjort det väldigt konstiga färger, men jag tycker det var roligt. Det var helt alltså andra färger det, än vad vi har gjort annars. Det, det är helt andra färger, helt annat material. Jag tycker att, fortfarande tycker jag dock att vi inte skulle skalat de här, men... Ja, men, nej, jag, jag gillar det. Jag gillar ja, det. Vi kan, ja. Ja, vi kan byta ut dem någon gång för att det se. Det kommer vi aldrig göra, nej. men. Nej. Jag tror att det blir bra ändå. <laughs> det var allt för idag, tack för att ni har tittat. Ni får jätte, jättegärna lämna en liten tumme upp, och så kan ni få prenumerera också om ni inte redan gör det. Så kommer vi att höras nästa gång! Hello. Hello.